Människoskriken bakom mig blir högre och jag inser att vågen måste slagit in mot hotellet. Mina ben orkar knappt bära mig och mina armar orkar inte bära Sofie längre. 2004 var jag och min familj med i tsunamikatastrofen i Thailand och sprang för vårt liv från vågen. Det är någonting som har påverkat mitt och min familjs liv jättemycket. 2017 åkte jag tillbaka till den här stranden där vi sprang och gjorde då en dokumentär som egentligen var menad för att vara bara för mig, för att jag skulle komma ihåg mina minnen. För det är viktigt att förstå att när man har varit med i ett trauma så är det svårt att veta vad som är riktiga minnen och vad som helt enkelt är påhittat av hjärnan. För hjärnan orkar väl inte processa vissa grejer. Så att det är bara väldigt, väldigt viktigt att förstå att det ni kommer få se här nu, det är min historia utifrån min synvinkel. Jag gjorde den här dokumentären 2017, alltså för 6 år sedan. När jag hade gjort klart den så valde jag att lägga ut den på min YouTube-kanal. Och det som hände var att den blev sen nedtagen på grund av att man såg min syster naken, ett jättekort klipp från resan. Så den blev nedtagen och skickad till polisen, vad jag har förstått. Så att jag kunde inte få tillbaka den. Det som sen hände var att en journalist hjälpte mig att få tillbaka den här videon. Återigen så tänkte jag att jag bara skulle ha den för mig själv. Men jag får dagligen frågor från er. Att ni vill se den här videon igen. Ni frågar mig vart den finns. Så jag kommer lägga upp den här videon nu. Och det känns viktigt för mig att ni har i åtanke att jag gjorde den här dokumentären för 6 år sedan. Jag hade säkert gjort det på ett annat sätt idag. Det är också jätteviktigt för mig att understryka att jag tänker super ofta på de människor som inte hade lika tur som mig och min familj. Och att alla har sin historia. Så här kommer min. För 14 år sedan bodde jag i den här bungalon. Jag ligger och sover nu, men snart ska jag sätta på mig en blåblommig klänning. Och i den kommer jag springa för mitt liv. Det här är min tsunami-historia. Jag var 15 år gammal och befann mig tillsammans med min familj på ön Koh Lanta i Asiens pärla Thailand. Vi bodde i en helt fantastisk bungalow med terrass som vette ut mot stranden och utsikt över det vackra och fridfulla havet. Paradisfaktorn, den var hög. Klockan hade precis slagit 09.30 på morgonen och precis som många andra 15-åringar så tyckte jag att sömn, det var viktigare än hotellfrukost. Långt bort från mina drömmar hördes en liten flickas röst. Mina ögon slogs plötsligt upp och framför mig stod Sofie, min 5-åriga lilla syster. Hon ryckte mig så hårt hon kunde i armen. Lisa, Lisa, kom, vi har fått kattungar, säger hon. Eftersom jag varken uppskattar djur eller tidiga morgnar särskilt mycket hasar jag mig motvilligt upp likt en strandad säl ur sängen och greppar tag i familjens filmkamera. Men just i den här stunden så visste ingen att hon precis hade räddat livet på mig och att jag om några minuter skulle rädda livet på henne. Väl ute på stranden glider jag morgontrött fram till min gravida mamma Anna, min pappa Magnus, min 1 år gamla lillebror Olle och de där förbaskade kattungarna. Jag slår på räck och filmar min upprymda lilla syster medan hon klappar katterna. Men alltså hunden tycker om katten. Jag tittar upp från kameran och inser att det plötsligt är jättemycket folk på stranden. En våg kommer plötsligt emot oss. Den är inte så hög, kanske 4 meter ungefär. Våg! Det är en våg! Alla står kvar på stranden och det surras av oförståelse mellan byborna och turisterna på stranden. Vågen slår upp mot oss. Folk blir helt chockade men också lite roade. Det här var ju den största och kraftfullaste våg vi någonsin har sett. Hittills. Stolarna åker ut. Det kommer mer av dem. Då mullrar det till. Liksom dånar i hela luften. Alla vänder sina roade blickar från hotellområdet mot horisonten. Där kommer det en vägg av lera och vatten emot oss, flera meter högre än sist. Jag har först väldigt svårt att ta in vad det är jag faktiskt tittar på. Det som kommer emot oss nu kan inte jämföras med den förra vågen och luften runt omkring fylls av total panik. Nej, men nu måste vi backa! Pappa springer iväg med Olle. Jag hinner aldrig se var. Jag tar istället sikte efter mamma.
Hon springer runt hotellpoolen i riktning mot djungeln uppe på berget i mitten på ön. Jag vet inte om det var att jag behövde se hur långt det var kvar tills vågen slår i land eller om det är mitt undermedvetna som talar till mig. Men för en sekund så tittar jag i alla fall över min egen axel. Och där på stranden ser jag någonting som jag aldrig kommer att glömma. Min livrädda, 5-åriga lilla syster står kvar på stranden, ensam. Hennes blick letar oroligt efter någon som hon känner igen. Men hon knuffas runt av panikslagna människor som söker efter sina egna. Utan att tveka gör min kropp en hel omvändning och jag springer nu rakt mot monstret ute i havet. Rakt mot vågen. Jag kommer fram till henne och greppar tag under hennes armar och kastar upp henne i famnen. Jag springer. Jag springer så fort benen bär mig. Är det så här vi kommer dö? Springer jag ens? Varje steg känns som slow motion. Mardrömmen vi alla haft sedan vi var små. Du kämpar med all din kraft för att ta dig framåt, men det känns inte som du kommer någonstans. Människoskriken bakom mig blir högre och jag inser att vågen måste slagit in mot hotellet. Mina ben orkar knappt bära mig och mina armar orkar inte bära Sofie längre. Nu kommer jag släppa ner dig och du kommer springa det snabbaste du någonsin sprungit, Sofie, får jag ur mig i hennes öra. Jag släpper henne ur mitt grepp och fattar tag i hennes lilla späda hand. Och där springer vi hand i hand för våra liv i riktning upp mot djungeln. Hon springer så fort hennes små 5-åriga ben bär henne. Mamma skriker att vi ska springa snabbare. Vi är nu framme vid en brant sluttande djungelvägg fylld av taggbuskar och panikslagna turister. Den enda vägen upp är redan fylld av människor och framför mig klättrar en andfådd kvinna väldigt långsamt. Jag placerar mina små händer på hennes skinkor och trycker henne uppåt för allt jag är värd. Hon ska upp och det ska vi med. Djungelns naturliga ljud av högljudda syrsor har nu bytts ut mot skrik, gråt och panik. Vi ska överleva. Vi stångar oss blodiga uppåt i den lummiga djungelterrängen tills vi kommer till ett öppet sandtag. Stämningen uppe i sandtaget är minst sagt spänd. Har vi överlevt? Alla är helt orangea och sotiga på händer och fötter efter att ha klättrat upp i sandtaget. Efter en stund återfinner jag min lillebror och min pappa. Pappa berättar andfått att han slungats i hotellpoolen av en solstol i betong med Olle i famnen. En thailändsk man kommer fram med ett papper. Vi får skriva under för att bekräfta att vi lever, som ska skickas till ambassaden. Folk börjar oroa sig för om något mer ska hända. Och precis då berättar en thailändsk man att han har pratat i telefon med en kompis på Pipi som säger att det ska komma en våg som är över 100 meter hög. Jag tittar upp mot palmerna. Om vi satt där uppe, då kanske vi hade en chans att klara oss. Men hur skulle vi komma upp dit hela familjen? Och skulle andra dra ner oss för att överleva själva? Jag ser ut mot horisonten och föreställer mig hur solen skyms och himlen mörknar av en våg som täcker hela himlen. Hur folk börjar riva och slita i varandra för att komma upp i det högsta trädet. Det börjar kittla i hela kroppen. Fingrarna och tårna domnar bort. Varför kan jag inte andas? Sen blir det bara svart. Timmarna går och folk blir hungriga. En man återfinner sin fru och kräks av lycka. Min lillebror har vid den här tidpunkten fått lunginflammation av den fuktiga djungelluften och får till slut svårt att andas. Jag kastar bort en 30 cm lång tusenfoting för att mamma skulle slippa se den. Folk gör sina behov runt om oss i sandtaget. Vi är djur som ska överleva. I mitt huvud cirkulerar samma fråga som det viskas om bland trädstammarna. Skulle den 100 meter höga vågen komma? Vi väntar utmattat från morgon till solnedgång. Trots det vi denna morgon varit med om fortsätter palmerna vaja i vinden, syrsorna spela och solen röra på sig timme för timme. Plötsligt bestämmer sig mamma. Vi ska sova nere på hotellet, säger hon. Olle skulle inte klara sig uppe i djungeln om han spenderade natten på grund av luftfuktigheten. Vi klättrar ner för sandtaget hela familjen och står emot vilda protester från oförstående, överlevande turister. Men mamma är stark och vi har ändå inget val. På hotellet möts vi av blod på golven, palmer som slungats in i receptionen och udda barnskor och flipflops i korridorerna. Allt dränkt i lera. Jag sneglar ner mot stranden.
Bungalon vi bott i var nu bara ett skal av väggar. Betongstaketet utanför var bortrivet av vattnets styrka. Pappa går bestämt in bakom receptionsbänken och tar en nyckel. Vi går i tystnad upp så många trappor det är möjligt. Det är sammanbiten stämning. Klockan är runt 10 på kvällen och det är snart dags att sova efter en fruktansvärd dag. Vattnet i kranarna fungerar inte, så vi tvättar händer och fötter i toaletten och kryper ner alla fem i dubbelsängen fullt påklädda. Pappa sitter uppkopplad på mobilen timme efter timme och letar efter tecken på fler jordskalv som skulle kunna skapa en till tsunami. Han berättar för oss in i minsta detalj vad vi ska göra om en till våg sluggas in i hotellrummet. Då går vi in på badrummet, säger han, och så stannar vi där. Jag somnar. Det knackar hårt på hotelldörren. Tsunami is coming! Jag hör hur pappa slänger igen dörren i budbärarens ansikte medan han mumlar, fuck you. Jag låtsas sova. Jag vill inte att pappa ska behöva förklara för oss att vi var tvungna att stanna för Olles skull. Vi dör åtminstone tillsammans, tänkte jag. Jag vaknade till med ett ryck. Det var på riktigt. Allt var på riktigt. Och nu var tiden knapp. Vi måste hem till Sverige. Vi tar oss ner till vägen. Lastbilar fulla med livrädda människor från andra stränder och öar kör förbi oss ute på gatan. Till slut tränger vi oss på en av dem. Det är trångt på flaket och på sidan av vägen kör vi förbi plastpåsar med avlivna människor i. Däribland påsar som bara är max en meter långa och precis rymmer ett litet barn. Vi anländer till ett hotell som anmält sig som Rescue Center. Vi blir ledda in till ett rum stort som en halv fotbollsplan fullt av överlevare. Alla med sina historier och öden. Vissa blödde, vissa grät och själv har jag faktiskt förträngt hur jag mådde. Jag minns inte ens om jag verkligen försöker komma ihåg. Jag sover rakt på golvet den natten, bredvid en person med bortdrivet öra. Jag letar efter mammas hand och känner en tår rinna ner för min kind. Hela familjen lever. Min familj. Efter några dagar på rescue-centret blir vi eskorterade till en flygplats och ett plan för splittrade familjer, familjer med små barn och gravida. Det är nu för hög risk för människor att vara kvar i Thailand på grund av alla bakterier som sprids från döda kroppar. Vi flyger hem på nyårsafton 2004-2005. När vi landar viner det fyrverkerier runt flygplanet. Klockan har slagit 00 och folk firar in det nya året, ger nyårslöften och letar upp nyårskyssen. På flygplatsen får vi först sätta oss ner och prata med en psykolog som anser att vi ska åka hem och vila. Flera stora klädmärken har skänkt flera rum med kläder och skor till oss som har överlevt men förlorat allt. Vi går apatiskt genom rummen och ut till ankomsthallen, ut i taxin. Väl hemma sover jag i flera dagar i sträck. I cirka 2 års tid drömde jag varje natt om den gråa lervågen som sprutade emot mig med ett muller av ondska. Jag vaknade ofta och skrek av panik och grät av rädsla. Än idag drömmer jag ibland om att jag klättrar upp i träd eller på hustak för att slippa bli bortsköljd och dränkt av muren av vatten som täcker himlen och skymmer solens strålar. Men jag lever. Jag lever mer än någonsin.